Alla i Roblox, eller nej, inte i Roblox. Alla som är på min skola tjatar att jag ska göra en video. Så jag gör det bara nu för att alla tjatar på mig. Vi spelar här, tänkte jag. Alla Roblox-spelare. Hela Roblox. Alltså, hela Roblox i hela världen. Alltså sådär. Så vi kommer gå till våran avatar. Vi teleporterar. Hur? Jag kommer skriva mitt namn. Nej, inte. Så här. Oh my god. Nu är vi på Find Player. Jo, vänta. Är det här min avatar? Jag blir så långt bort så att det laddar spelet. Det här är min gubbe.
Shit, det här är långt bort. Okej, vi hittar ett annat account som jag har. Vi söker Sture Bengt. Jag spelar ju på Sture Bengt 2 account just nu. Och jag har ett account som är Alfonsent. Jag har ett account som är Sture Bengt. Sture Bengt 27. Så jag kan söka efter en Find Player. Det här är mitt datораccount. Och nu söker jag på Sture Bengt 4. Det är också en av mina accounts. Där. Vi söker. Find Player. Find Player. Jag trycker på Find Player. Sture Bengt 4. Find Player. Varför kommer jag inte till den där? Oh my god. Jag kan kolla om jag har stavat det på ett annat sätt. Så kanske jag hittar den. Jag kan liva spelet och sen se på mitt account hur den heter. Okej, jag går till more. Sen scrollar jag ner switch accounts. Nej! Det är så fel. Jag har Sture Bengt 3, det var därför det inte kom upp. Och sen står det också fel på mina två accounter, Sture Bengt 5 och Sture Bengt 3. De stavar jag också mer fel på. Ja. Det är litet B. Jag skulle ha stavat ner ett stort B, men jag råkar göra litet på båda dem. Okej, så nu går vi till min avatar. Vi söker på den. Den var Sture. Sen var det litet B. Bengt. Sture Bengt och sen 3. Nu borde jag hitta den. Find Player. Det där är mitt account. Den här är min. Den här är min. Sen Sture Bengt 5. Och sen 5. Sådär. Nu söker vi Find Player. Där är min account. Så vi skapar ett nytt account. Och sen ser vi om det går att hitta den direkt. Vi provar. Då går vi hit. Scrollar ner. Switch accounts. Add accounts. Login exist. Nej. Tryck på kryss. Nej, tryck på kryss. Jag gjorde fel. Vi ska trycka på create new account. Då väljer vi June. Andra. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Här. Confirm birthday. Och sen här kan jag heta Sture Bengt. Sen
kaffe heter. Nyckel. Det är en nyckel. Använd din kod. Ja, det hade jag inte visat till er. Där kan jag pausa videon. Kan jag pausa videon? Men jag pausar videon. Jag kommer pausa videon så jag inte visar till er. Okej, jag fick ett account så då går vi till mitt vanliga Switch account. Sen går vi till Stureväng 2. Då kollar vi om vi kan hitta Sturevängs en quadriljon. Borde funka. Okej. Nu söker vi Sturevängs en quadriljon. Det här är den! Det här är den!